härligt att åka, va? Det är så på täten. Fy fan, den ser läskig ut. Ja, jag kan ta täten. Ska jag köra då? Ja, gör det. Det här kan bli kul. En bro för mycket. Eller att köra sakta, vet du, Jocke. Inte som en jävla belådare. Nej! Åh, oh, fy fan. Dra upp mig, jag försvinner här. Nej, jag försvinner. Borta bara. Sjunk. Water damage truck. Koppla på, för fan, gubbar. Och där är du. Ni har dragit mig åt sidan nu, hoppas jag. Nej, backa, Jonas, backa, backa. Du håller på att åka ner nu med. Warren, du måste dra mig från sidan. Du måste dra mig från sidan, för fan. Jonas! Vänta, jag ska ta krysset först bara. Ja, men ni måste dra mig från sidan bak från bron när jag fastnade där under nu, som jag gjorde. Va fan, Jocke, du väntar dig själv. Och en grej, jag tror inte det går där, tror du det? Jag kommer fastna på bron, du måste typ ut på gräset där och dra mig bakåt liksom. Okej. Kolla spåren, vet du, bara rakt ner i sjön. Fan, vad det gled. Ska se om det här fungerar. Ja, det blir tight, men vi provar. Det ser som en jävla båt. Jävlar. Jag ser ett hjul kommer upp här. Det är bara att ta fram skiftnyckeln sen, vet du, börja skruva motor. Och jävlar, här kommer den. Lägg i backen, Kristian. Ja, vänta, jag vet inte om jag kan starta motorn än. Jag drar, kör på, kör på. Nej, backa inte! Backa, Jonas, kör på. Jag backar för fullt. Vindkör också då, eller? Det går. Fan, stopp. Okej, herregud. Tog mig ett bad, hur fan vad sjukt. Vänta, jag ska fan filma det där. Nu ska vi se. Jag ska fixa Joakim först, kanske. Nej, Jocke, rör inte på hjulen. Du kommer ju... Och ta och kvadda. Okej, okay, jag ska ta mig över då. Jag drar om kullan här nu bara. Ja. Ja, det var Kim och två. Okej. Bra, Joakim. Jag ska ta mig över då. Jonas, en stor bil. Kolla nu. Jag måste filma, Kristian. Ja, jag filmar. Oh! Det är bra. Då kör vi på, gubbar. Se hur det här går. Jag kryssar mot det. Ja, herregud. Jag verkar som en gråtig. Jag har ingen aning om hur det där såg ut, heller. Åh, Kristian, ännu bro. Grabbar, ni vet att vi inte slåkte över bron, va? I garaget. Skulle vi inte ha gjort det? Nej. Jävla skit, då satsar jag. Det finns ingen mer att förlora. Åh. Vi skulle ha svängt till vänster där. Ja, då får vi köra tillbaka då. Ja. Här åker jag över bron igen då. Ja.